Vad är du känd för? Vad är jag känd för? Ja. Alltså, jag ser inte mig själv som känd, om jag ska vara helt ärlig. Men jag tror människor kan känna igen mig från typ Instagram. Men också för jag var den svarta profilen på L. Mm-hmm. Vilket var fett stort för mig också. Men jag tror lite där jag är känd, om man ska säga så. Vad är det bästa och det tuffaste med ditt jobb? Jag tror det bästa är att jag får träffa så många människor. Men mm-hmm. också att jag har typ lite av mitt egna schema. För jag är lite av min egna boss. Mm-hmm. Men det kan också bli negativt för jag har liksom aldrig en typ sluttid för mitt arbete. Jag jobbar liksom när som helst. Så det kan vara lite jobbigt ibland att typ inte ha de här 9-to-5-rutinerna. Förstår du vad jag menar? Ja. Men annars så ska jag inte klaga faktiskt. Det är fett kul. Jag älskar mitt jobb. Hur får man bättre självkänsla och självförtroende? Jag tror för mig så har det faktiskt varit lite genom åren. Jag tror genom att jag typ vågade ta risker och lärde känna mer om mig själv. Då växte också min självkänsla och mitt självförtroende. Men jag tror också att man inte ska jämföra med andra. Yeah. För jag tror det är där man lätt kan tappa självförtroendet rejält. Men också bara att våga testa nya saker och våga lära känna dig själv bättre. Vad är det bästa med skolan och vad är det tuffaste? Det bästa med skolan är nog att vara med sina vänner och lektionerna kan ju vara roliga ibland. Mm. Men det tuffaste är typ att läxorna måste typ hålla koll på där de är. Mm. Men typ kanske glömmer ibland sin iPad och då får man typ 5 minuters frånvaro. Får man? Ja. Hur var din högstadie och gymnasietid? Okej, okay. Så högstadiet gick jag på en engelskola. Och det var lite tufft, för it was hard. Yeah. men gymnasietiden var fett rolig, jag hade fett kul med mina vänner. Mm. Vad skulle du säga till ditt 14-åriga jag? Jag tror jag skulle sagt att våga. Våga mer och våga tro på dig själv. För jag var väldigt blyg och tillbakadragen när jag var yngre. Mm. Så jag skulle definitivt sagt våga tro på dig själv. Och typ ta dina, som du ser som misslyckanden, som lärdom. Mm. För allt lär du dig. Alltså det lär du genom allt. Yeah. Yeah.